TV4 är studio till EM i Tyskland. TV4 presenterar sin trupp till sommarens fotbolls-EM. Frida Nordstrand och Per Lernström ska programleda studiosändningarna. Det är inget snack om att det kommer bli en otrolig fotbollsfest, säger Nordstrand. Per Lernström har i många år lett bland annat Idol och Talang. Men det här blir något nytt för 43-åringen. Att få jobba med ett fotbollsmästerskap har alltid varit lite av en dröm, så när jag fick frågan kändes det väldigt kul, säger han i ett pressmeddelande. Drömsommar Lärnström fortsätter Det är också spännande att göra något som är lite annorlunda jämfört med de andra programmen som jag jobbar med. Frida Nordstrand är desto mer rutinerad i sammanhanget. Jag är mycket tacksam över att ha fått förtroendet att programleda ännu ett mästerskap. Det är inget snack om att det kommer bli en otrolig fotbollsfest i Tyskland. Med deras fotbollstradition, deras starka vår när det gäller klubblagsfotbollen, stämningen på arenorna och deras ordning och reda kommer det bli en drömsommar för alla fotbollsälskare, såväl på plats som framför TVn, säger hon. Hela laguppställningen. Bland experterna finns tidigare landslagsspelarna Albin Ekdal, Mikael Lustig och Olof Mellberg. EM i Tyskland har premiär den 14 juni. TV4 delar sändningsrättigheterna med SVT.